Det är helt galet. Vi måste titta på det här det se till om det kan bli en lagändring för det är förbjudet att hetsa någon eller instruera någon att ta sitt liv i flera länder, exempelvis Portugal och Australien. Vi bör se på vad de har gjort där och se kan vi göra det samma här i Sverige. För ett år sedan var 27-åriga Fanny Tivenius så deprimerad och självmordsbenägen samtidigt som hon höll på att ta sitt liv kom hon i kontakt med en bekant som är polis. Men istället för att ringa ambulans psykvård och avvärja självmordet börjar polismannen ge detaljerade instruktioner hur hon effektivast ska ta sitt liv. Jag tycker att Det är jättekonstigt att man får hjälpa någon att begå självmord. För det är ju ett mod i sig. att det är någon någon. som har ihjäl någon. Fallet polisanmäldes, men förundersökningen är nedlagd. I Sverige är det inte olagligt att instruera en person. hur man tar livet av sig. Om vi tydliggör vad samhället tycker om det här i form av en lag, att det är helt enkelt olagligt att instruera eller hetsa någon till att ta sitt liv, så är det en viktig pusselbit i att nå nollvisionen, att ingen ska ta sitt liv.